regeringen har heller definierat vad de menar med en metropol. Landskapsförbundet och ingen har egentligen definierat det här ordentligt ännu. Och därför tycker jag på sätt och vis att det också är lite ointressant. Vi vet nog här i Finland och vi som sitter här vad vi håller på att tala om. Och man har bara namngett det här nu, metropolpolitik, fast det är egentligen om man frågar om någon som bor i Moskva så skulle de kanske kalla det något helt annat vad vi håller på att diskutera här. Men i Nylandsförbund, när man gör upp nu landskapsplanen, landskapsprogrammet, så kallar man det för metropolprogrammet. Och då talar vi om hela Nylandsförbund och Östra Nylandsförbunds område. Så det är det som man där ser, att det är metropolpolitik. Här talar man också om, då, en del anser att när vi talar om metropolen så talar vi om de fyra kommunerna, städerna här i huvudstadsregionen. Och sen är det andra som man ser att vi talar om 14 kommuner, det vill säga Helsingforsregionen. Så att man borde kanske börja med att, jag vet inte om man borde namnge då, han var A, B och C sortens metropolpolitik. Och egentligen är det liksom det där metropolordet inte intressanta, utan vad vi vill och hur de här strukturer vi vill ha för förvaltningen och för närdemokratin och sånt i framtiden. Ja, jag tänkte bara det att alltså det har ju också att göra med att se vi det här nu som en ekonomisk fråga för det framtida Finland, hur det framtida Finland ska klara sig. 250 miljoner euro är den summa som Helsingfors skattebetalare och sina kommunalskatter betalar till resten av landet för att man ska klara sig varje år. Det här är i Esbro en lite mindre summa. Så det är klart att det här landet måste generera också kommunalskattemedel som kan skickas ut till resten av landet för att det ska funka. Men är det en ekonomisk fråga eller är det en fråga om servicens tillgänglighet? Sen jag har suttit i fullmäktige har jag nu aldrig fått en fråga om att hur är det nu med den där ekonomin som ni köper så illa där? Hyr ut, säljer hotell till skurkar som sen säljer dem vidare och sånt här. Det kommer kanske någon. Nästan alltid är det att köerna på Maria är fortfarande där, mitt barn har inte plats på dagis. Det handlar alltså om, är det den här servicefrågan? 75% av hela vår budget går ut på servicen. Hur ska vi organisera den i framtiden? Och där har vi också börjat igen. Så att jag tycker nog att det här är liksom viktigt att göra den där. Att är det en ekonomisk rationell fråga, då är det svårt att hitta rationaliteten i metropolen. Alltså är det att sammanslå kommunerna till en. Är det en annan fråga så då är det kanske mer möjligt. Jag tycker att regionpolitik också hör ganska intimt ihop med det här. Hur ska resten av landet se ut? Vill vi att resten av landet ska avfolkas? Jag vill absolut inte att det blir en motsättning mellan landsbygden och staden. Trots att vi säger alltid att vi betalar till landsbygden mycket pengar från huvudstadsregionen så behöver vi nog också minnas att där utbildas folk som också flyttar hit färdigt utbildade och bidrar med sin arbetsinsats till den välgång som vi har här. Jag håller helt med Stina när hon säger att vad vi kallar området så är kanske mindre intressant, men på något sätt måste man definiera vad man talar om, och så tycker jag att i finländska förhållanden så är det här metropolregionen. Huvudstadsregionen, de fyra kommunerna. Sedan ska vi komma ihåg att det som händer här i huvudstadsregionen återspeglas direkt i Helsingforsregionen, som är de 14 kommunerna, och också i hela Nyland. Det som händer i Nyland har konsekvenser för hela landet. Det som händer i resten av landet har konsekvenser för huvudstadsregionen och för Helsingforsregionen och för Nyland. Så vi lever nog här i ett symbiosförhållande, och därför tycker jag att det är oerhört bra att man nu i vår diskussion här har börjat verkligen på ett, som jag upplever det åtminstone, lite nytt sätt beakta hela Nyland när vi diskuterar Borgå och sådant. För att där finns också en större förståelse för hur man har det i resten av landet. Vi har glesbygd i Nyland, vi har problem med närservicen trots att vi lever i det som kallas Trängsel-Finland. Och jag skulle se det som mycket, mycket olyckligt om Helsingfors bor skulle sitta och bestämma över metropolregionen. För att det skulle vara olyckligt därför att den förståelsen kanske inte finns. Sedan helt kort ännu så skulle jag säga att när det gäller ekonomi och service så i metropolregionen ska vi skapa förutsättningar för att
kunna ge en fullgod service åt medborgarna. Men vi diskuterar två olika saker när vi diskuterar internationell konkurrenskraft och köerna på Maria sjukhus. Att det ena så ska skapa förutsättningar för det andra, nämligen att få bort de här köerna. I rättvisans namn måste Markus också få säga någonting. Och så mycket goda saker sades redan, men jag ville bara poängtera än en gång att det är jättebra att metropolpolitiken faktiskt har fått en plats i den politiska debatten nu. Och ofta i politiska diskussioner innan 10-15 år så har regionalpolitiken oftast diskuterats, och det har diskuterats hur mycket pengar man ska flytta ut till regionerna. Och dessvärre så har man inte alltid greppat storstadsproblematiken, och det tycker jag att man gör nu. Och jag tror att det har en stor betydelse för hela landet, för precis som Stig här också sa, att det som sker här har direkta kringverkningar sen, inte bara i Nyland utan också i resten av landet, eftersom det ändå är metropolen som upprätthåller landets konkurrenskraft. Nu Fred, varsågod.